mas é isso, Neno. Namoram-se e está. Han bakom, tror jag. Dit. Och upp till fyran. Nej. Carrystone Enforcer. Är det här de ville att vi skulle dra, tro? Nej. Det måste ju vara det. Den visade att jag skulle gå till fel ställe. Han så surt. Det måste ju vara här de ville att vi skulle gå. Bara att quest tracken säger fel. Alltså, deprimerande.
51. Undrar när det skulle bli det. Då var det färre än 10. Maxar vi nyss yxan? Det gjorde vi fan. Han målers förr blev det då. Kom igen. Se om den funkar. Nu vill vi ha någonting vi kan skjuta på. Eller slå på. Men. Fan. Jag undrar om det gäller varje hit. Det gäller även den där. Men frågan är då, hur funkar det i en AOE-miljö? Om jag har 10 sekunder om mig, bränner av den där, då måste jag vara på 30% extra mer damage. Det som är synd är att det är en jäkla corporation. Jo, det gäller så också. Då är den här vansinnigt jäkla bra. Då går den här i en dungeon vid någon tillfälle. Du vet han hur... Vet han vart bossen är? Där är bossen. Last contact. Int. Ja, vi klarar det här. Då får jag är färdig. Jag borde också vara det. Jag säger så.
det här hållet. Gör vi, eller grindar vi för XP, eller vad gör vi? Vad om det? Jag kan inte grinda mer XP på vapen här. Nej. Fan. Det är då, grindar jag för musköten, det kan jag inte göra här. Det kommer aldrig funka. Jag måste ha dexterity gearet först, tror jag. Är han färdig eller vill han gå på en spin? Jag tror det är ett fiskehotspot här borta. Nej, är han nöjd nu eller? Så tar vi oss härifrån. Jag kommer dra åt det här hållet i alla fall. Jag är färdig här. Jag ska kolla om det är ett fiskehotspot här uppe. Jag tror att det är ett hotspot, men jag kan inte se. Jag måste härifrån nu. Detta funkar inte. Frågan är om man ska då byta till hammare. Men jag vet inte. Jag har ingen strength hammare, men det är inte svårt att få tag på den. Bara för att levela hammaren upp då. Kanske. Jag ska ta mig upp hit då. Kika. Assault water. Så det är det man behöver för att det kan vara så svårt att ta på. Den här kan man ju bara köra earth modes. Ingen aning. Sätta mig här. Vi ska. Det börjar bli en del corruptions här. Vi kanske kan hitta ett corruption train. Här.
Den där är ju rätt trevlig. Något sånt där då. Thunder och Tears of Wrath. Leder Tears of Wrath. Tears of Wrath. On pin. Thunder. On pin. Vi behöver fortfarande kaniner. Sten. Elk behöver jag. Och sen den där. Vi får se om jag kan komma ihåg det detta, allt det där nu. Okej. Okay. Här sitter vi bra. Okej. Okay. Jag ska bara gå på toa snabbt. Kommer snart. Så då. Jag ser också att vi har brytit oss in på 5000 i HP. Det är fint. Se om vi hittar någon grupp då. Thank you.
morning. Jag vågade se på klockan. Okej. Okay. Den är bara 3. Det är lugnt. Än så länge. Jag ska springa dit. Och slänga om gearet. Vi har ingen healer.
Jag har ju, jag kan inte heala. Jag har ingen fokus gear. Även om jag kunde så kan jag inte heala någon bra. Så vad gör vi då? Random pickup.
Ja, vi gör inte mycket damage. Det var inte värt hela rost. Jag hörde det där. Ja, nej. Vi behöver ha. Jag tror vi fixar det här, det är helt okej. Tror jag. Den här kan bli svår. Thank you.
Så kan vi få bägge, tror jag.